Jobbigt att gå upp här och där. Ja. Men det går allt. Och det var otäckt med det här. För det var ju trä hela vägen. Det kändes inte så. Har du sett rovfåglar och mått? Har du hållit på här och kräftat? Oj. Det var
tornet i Falköping och Mösseberg. Det kan man också. Jag har varit för länge sedan. Klättra ju. Där kan man också klättra. Ja, det är en jag har varit för länge sedan med skolan någon gång. Så det är många år. Ja, det förstår jag. Ha det så bra. Ja, jag ska göra. Tungt är de här. Ja. MC. Det är som att vi ska ut i dyrkartäkt. Ja, visst. Det var ingen hit. Jag gör inte om det. Ja, men det är bra för CV. Ja, men det har du gjort. Nej, men. Sätt det på CV. Det ska jag göra. Ja, det är gott då. Kämpigt.